Terve, nimeni on Jenny Wahlsten ja edustan Goodyearia. Toimin viestintäpäällikkönä ja olemme tänään täällä Ahola Transportin toimitiloissa Naantalissa esittämässä Suomen ensimmäistä Goodyear Checkpoint-järjestelmää. Checkpoint-järjestelmä löytyy tästä jalkojeni juurilta. Goodyear Checkpoint on osa Goodyearin Total Mobility-ohjelmaa, joka auttaa kuljetusliikkeitä parantamaan tehokkuuttaan, kilpailukykyään sekä turvallisuutta. Renkaiden hallinta on merkittävä haaste kuljetusliikkeille. Ja nytten Thomas Andersson, Goodyearin Pohjoismaiden myyntipäällikkö Fleet-alueelta, kertoo teille lisää Checkpointin tekniikasta. Jag är Thomas Andersson, jobbar på Goodyear, ansvarig för försäljningen Norden och Baltikum, och jag är också ansvarig för våra vad vi kallar proactive solution. Det är lösningar för att övervaka däcktryck och även performance runt omkring däcken på lastbilar. Det ni ser här idag är en av våra tre lösningar. Det här är Drive Over Radar lösningen och Checkpoint lösningen som vi kallar det. Lastbilen kör över plattan som är nere i marken. När man kör över den så mäter det lufttrycket i däcken. Det mäter också mönsterdjupen. Det mäter också axeltrycket. Den kan till och med se ifall det är ojämnt slitage på däcken. Man kör över någonstans mellan 10 och 20 kilometer, stannar inte. Och sen får man ett resultat senare, antingen i sin telefon eller sin tablet eller i datorn. Föraren får den i telefon och ser om han har något problem, och då kan han åka direkt till verkstaden och göra service på det däcket om det är ett problem. Och då framförallt så undviker man breakdowns ute på vägen. Man undviker olyckor. Så att det här är jätteviktigt. Det man också säkerställer, det är att man alltid har rätt lufttryck i bilen. Och på det sättet så minskar man bränsleförbrukningen och givetvis också CO2-utsläppen, så vi värnar om miljön. Och idag är vi här i Nådendal tillsammans med Ahola Transport och lanserar den första checkpointen i Finland.